Och vår bärande kritik mot Fidesz, och har ju varit det under flera år, har ju handlat om att de i flera avgörande delar har lämnat de grundläggande principerna för en rättsstat. Grundläggande delar som man kan förvänta sig att alla partier bör ställa upp för i en modern fungerande demokrati. Att värna fri press, att säkerställa fria oberoende universitet och forskning. Man har ju också gjort inskränkningar av civilsamhällets engagemang i Ungern på ett sätt som inte är förenligt med de grundläggande värderingar som våran partigrupp EPP, den kristdemokratiska och också största partigruppen i Europaparlamentet, står för. Och det har varit grunden för våran kritik.